Jag tänkte vi skulle titta på de övriga knapparna i Subproducer. Och det är ju de här uppspelningsknapparna där man kan, innan man har producerat den digitala talboken, så kan man ju prova dels att spela upp och höra på hastigheten, men även att se hur man kan navigera eller hoppa i dokumentet. Sen är det då den här knappen att spara själva DTB:n, och man kan också välja att öppna DTB:n. Och här har jag den här JAWS, så jag väljer att öppna den. Då öppnar jag den i Easy Reader här. Jag väljer att stänga ner den. Ta fram knapparna igen här. Och då har vi också att när man har producerat den här DTB:n så kan man bränna den här talboken på CD. Och det gör man ju oftast för att lyssna i en Daisy-spelare. Inställningar har vi varit inne i lite. Röst. Här kan man då välja röst direkt utan att gå i inställningar, så kan man välja här att ändra rösten om man vill göra en DTB med annan röst än den man har gjort en gång. Och sen har vi hjälpen här, och man kan kontrollera uppdatering och information om programmet, vilken version man har och så vidare. Men jag tänkte också att vi skulle titta på hur en skapad DTB-bok ser ut och hur en Daisy-bok ser ut och vad den innehåller. Och de böcker man då har skapat genom Easy Producer, det hittar man under utforskaren. Och under bibliotek här. Och dokument. Så finns det en mapp som heter My DTBs. Öppnar vi den. Så hittar vi en filmapp som heter JAWS, och det var ju just vad vi kallade den här digitala talboken. Öppnar den mappen här, så ser vi att det finns MP3-filer med de rubriknivåerna som jag skapade här. Det finns förutom DTB-filer så finns det en CSS-fil, och det är ju själva stilmallen hur talboken eller talbokens text ska presenteras. Det finns ett XML-dokument också. Det är ju ett webbdokument kan man säga. Och det finns också någonting som heter smilfiler, och det är själva navigationsfilerna i en talbok eller Daisy-bok som bestämmer exakt var respektive ord ligger eller var respektive rubrik ligger. En fil som är väldigt central i en Daisy-bok för att verkligen ska vara en Daisy-bok, det är just den här NCC-HTML. Den bestämmer helt enkelt att det är en Daisy-bok. Och det är ju ett webbdokument som håller reda på exakt utseendet på boken och navigationen i boken. Som jag nämnde tidigare så finns det ju andra program att läsa talböcker via datorn.
Och det är ju bland annat programmet Amis som man då kan ladda ner gratis ifrån Legimus-sidan. Och man hittar den under läsa. Och läsa på dator. Och Amis. Och här kan man då ladda ner programmet Amis. Det har jag redan gjort här. Så om vi istället startar Amis här. Så ser det ut så här. Och om jag nu vill öppna den här digitala talboken JAWS, så väljer jag öppna. Öppna. Öppna arkivmenyn. Denna dialogruta saknar röststöd. Tryck escape för att avbryta. Och som ni ser här så hamnar jag rakt in i den här. Annars så får jag ju leta upp den via dokument, My Database och mappen JAWS. Och som ni märker här så är det då DAISY-böcker, NCC-filer den letar efter. Och det finns ju bara en i den här mappen, så jag väljer att öppna den. Manualen är skriven av Håkan Andersson. Och som ni ser här så har jag då navigeringen utifrån hur jag har byggt upp talboken och gjort de olika nivåerna. Och sen har jag själva texten här. Och kan då... Längre ner finns också en handledning för hur du kan ladda ner. Och får den uppläst här och även kunna hoppa i... Hoppa mellan knappar. Hoppa mellan rubriker. Pausat. Hoppa i nivåerna här. Och som ni förstår så är det då jätteviktigt att man bygger upp boken rätt, just för att göra det lätt för läsaren att hoppa i texten eller i talboken. Om jag istället skulle vilja läsa boken i en app för Android eller iPhone, alltså appen Legimus, då måste jag ju göra den här mappen zippad. Det gör man lätt i Windows 7 genom att välja skicka till och sedan välja komprimerad mapp. Och jag väljer fortfarande att kalla den JAWS zip. När jag har gjort den till en zip-fil så kan jag via iTunes föra över den till appen Legimus i en iPhone eller iPad. Och för er som är osäkra på det kan jag hänvisa till den filmen vi gjorde i distansutbildningen Tillgänglig IT och under avsnittet Legimus där. Visar jag hur man för över via iTunes en talbok. Zip-filen kan också läsas i en Mac. Och det samma där krävs det att det är i form av en zip-fil som talboken ska ligga. Och läsprogrammet för Mac som klarar både text och ljud heter Amazon Reader. Går också att ladda ner. Om man googlar på detta så hittar man just den Google-gruppen där man kan ladda ner läsprogrammet.